Hej allihopa, vi spelar, vi gjorde precis en video som vi gjorde klart här. Nu håller på att läggas ut snart, vi ska ja. Nu ska vi göra en ny video. Ja, och vi ska min finns hus, Kan du höja lite? Tänk om någon som tittar inte hör. Det här är så himla snyggt. Vilket, jag undrar vem jag ska köpa guld och vapen till sen. Efter du har köpt klart den här, då ska jag köra en sån där liksom när man får pengar till att köpa guld och vapen. Det måste jag göra. Hur kompletterar det? Ja, för först ska jag köra, kolla hur mycket bättre kompletterade pengar jag har. Jag tror inte du kör mycket kompletterade. Ja, det gör jag. Så det är nog inte så mycket. Men jag är ibland så här. Ingen. Jo, en. Det är sant, men ta roboten. Där nere. Åh, oh, nej, nej. Såna. Det är bara... Va? Det är bara vet du. Den dog av lä... Den ramlade ner. Man bara... Ej, double kill! Guys, fan också ska du döda mig. Nej, sista! Men alltså det var... Du är on fire. Ja, det är nice. Det är bara du som är på on fire. På fire, tror jag. Du är på on fire. Jag bara, det är bara du. Men snart får du en stjärna, Anton. Jag vet. 30 times till. Men det var fort. Ja. Jag ska börja köra mycket mer Overwatch nog. Jag har blivit trött på Fortnite. Han är en ur. De svettare. Ja, Dumfis är en ur. Alltså, det var bollen som bara, surprise everybody, I'm gonna put it. Ingen svarade på den här kanalen. Ingen svarade på den här kanalen. Ja, det var, just det, du har redan mätt det svärdigt på den här kanalen. En gång. Okej. Oj, jag blev klippt där. Skoja. Vad fan får du? Jag såg inte den här vissa. Den här kunde mig. Ja, hon dog. Go die. Bästa ulten. Bästa ulten. Eller ja. Du måste inte köpa den här matchen.
Jag knullar bort det. Bra. Du träffar mig medan. I saw see the witches. Don't fight. Nej. Somra. De somrar är väldigt bra. De somrar är ganska dålig. De är väldigt bra, tycker jag. Ja, ganska bra. Nu har de gått in med hans. Har de haft det hela tiden? Nej, de har inte. Nej, de har inte haft det. De slumpfissar hans. Ja, där är det. Jag ska bli mitt hans. Nira. Och det var så länge sedan jag körde. Att de skulle få det. Så att jag kommer göra mera för dem. Nej, jag vill låta dem. Men! Bra. Jag vet. Ni kommer vinna. Amen. Jag måste inte killa. Ja, ni vann. Victory. Men vi stänger inte av dem för vi får se på er. Junkrat. Det är Junkraten. På riktigt. Vilket alltid precis så. Ja. Men oj vad coolt. Du fick en cool double kill tycker jag. Ja, du kom där i alla fall. Nu kommer nu då. Hej då. Farma.